välkomna till presskonferensen efter matchen mellan IFK Mariehamn och FC Inter. Vi har båda lagens huvudtränare här, Fabrizio Ricaretta från FC Inter och Peter Lundberg från IFK Mariehamn. A few words about the game, Fabrizio. A few words. First half, we prepared the game in a certain way because we knew that they gonna do something. Then they tried to do. So try to put long balls behind our back four to try and exploit the space behind us, our defensive line. We did well. They didn't create nothing. We conceded one goal on a set piece, and then of course we have to change our approach. In the second half, we did what I think we do well. So press them higher. Again, two different approaches to this game, but both worked quite well. You know, the problem is that when you press so high, then you expose yourself to some situation like counter attacks. Then one of these counters, unfortunately, we didn't cope well as we should, and Kanga scored a second. To be honest, I think in terms of chances, then especially in the second half, we probably could deserve also to draw. But again, we couldn't get our chances as we should, and unfortunately we lost. Thank you. Lundis. Ja, jag är jätteglad för segern och tycker att vi gör en överlag ganska bra första halvlek. Det blir bättre och bättre hela tiden. Slarvar lite i vissa moment i början av halvleken, men sen blir det bättre hela tiden tycker jag under första halvleken. Har en del fina kombinationer, skapar en del lägen och tycker vi bygger spelar ganska bra och nådde de ytor som vi hade planerat innan matchen ganska bra. Så jag tycker att anfallsspelet var ganska bra i första halvlek, bättre och bättre under ju längre tiden gick och defensivt helt okej. Okay. De är alltid farliga när de svingar in bollen där runt boxen och de hade en del lägen när de vände och vred runt våren 16 meter som kändes lite farligt, men jag tycker ganska bra kontroll första halvlek. Andra halvlek får vi ett viktigt 2-0 mål där. Klass av Albin i passningen och klass avslut, så det var viktigt. Sen får de sitt 2-1 mål, då blir vi farligt passiva ändå efter det. Slarvar lite med första passningen när vi vinner den och sådär och sjunker lite för lågt och sådär aningen ändå passiva. Så de är alltid farliga, de har många skickliga spelare i Inter, så att man står lite smått nervös där vid sidan om, men det kändes ju ganska öppet där för oss också. De måste gå framåt, så att vi hade en del lägen och kontra som vi tyvärr slarvar bort lite grann då, men så det levde som vanligt hela vägen in. Men jag tycker ändå att vi var det bättre laget i den här matchen och förtjänade segern. Tack. Questions? From Fabrizio, you didn't want a substitution on the during the halftime. You took Furuholm out and Makita Loim and Lucas Garcia went to the left side. Was that because you wanted to, because Lucas wasn't doing well in the center? Or was no. It was more a tactical substitution because I want to have a player just because we want in the second half I want to play more in the opponent half as we did. I prefer to have a player like Lucas more close to the opponent box, and this is why I took off Furu and bring in Muksu, so to have him in the midfield and don't change the shape but just put a player with let's say more ability to keep the ball close to the opponent box, like Lucas. I think it works in terms of having more bodies and retain the ball better in the opponent half. But again, we lost, so it didn't work totally. But that was the reason. What is the biggest reason? Inter is not winning games right now. If I knew it, probably I would fix it. No, I think that again, we
are not taking our chances, you know, because we create opportunity to score and we're not getting them as we should. So this is why we are not winning games as we probably we deserve more, have more points. But again, sometimes you think it's about quality. No, because we have players with quality. It's about decision making, maybe in the last, especially in the final third. And of course, we are not winning games because we concede too many goals. And this is the problem as well. So in a game like today, where we didn't get too many chances to the opponent, we conceded one goal in a set piece quite too much, you know, too easily. Ja, tyvärr fick han lite känning i baksidan och kunde inte riktigt gå för fullt där. Osäker när han fick det, men han sa till i halvtid, så att får se hur det är med honom till nästa match, kommer ganska tätt här. Men jag tyckte att han har liksom bra intentioner, men lite trubbigt, några touch i början, sen kommer han in i det ganska bra tycker jag. Och man märkte ändå att det var första gången han spelade alltså en lång period, startade en match på väldigt lång tid. Så att det finns mycket mer att hämta där, men man ser i träning hela tiden att det finns mycket fotboll här, så det kommer att bli bättre och bättre här under hösten, så att vi kommer nog ha nytta av honom här. Hur vet ni mer om Selin i dagsläget? Nej. Okay. Tack så mycket. Thank you. Thank you, coach. Thanks. All the best. Thank you. And you.